Okay, ska vi se om den här funkar. 12.33. Här är en värdetabell för funktionen y är lika med funktion av x. Så har ni värdetabell där. X är lika med 0, 1, 2, 3 och 4. Och sen vi har y är lika med 2, 3, 6, 11, 18. Och i A-frågan skulle vi bestämma f av 2. Det betyder x är lika med 2. Då ska vi leta efter y. Så om ni ser där som jag pekar, där x är 2 och y är 6, så skulle man kunna skriva här 6 då. Så. Och i b så har vi bestämt x så att f av x av 2, f av x är lika med 2. Det betyder att y är 2. Här är y är lika med 2. Och då x är lika med 0. Och i c har vi beräkna f av 3 minus f av 2. Så f av 3, det betyder x är 3. Här är x är 3. Så det är 11. Oj, det är samma färg. Ja, det spelar ingen roll nu. Och f av 2, här är x är lika med 2. Och det blir 6, det är minus 6. Och det måste vara lika med 5.